Krig är alltid ett enormt misslyckande som innebär stort mänskligt lidande. När det blir krig måste vi göra allt vi kan för att få stopp på våldet. Men vi måste också göra allt vi kan för att se till att krig aldrig sker. Men vet ni vad? Det finns faktiskt jättemycket vi kan göra för att förhindra och förebygga att väpnade konflikter och krig bryter ut. Även om militärt våld ibland används kortsiktigt för att få stopp på våld, så kan man inte bara använda sig av militära medel för att stoppa konflikter och för att få hållbar fred. För att skapa fred och förhindra att krig bryter ut så behöver vi andra metoder och insatser. Dessutom kan framtidens stora utmaningar som till exempel klimatförändringar, pandemier eller sociala orättvisor inte mötas med militära medel. Ändå investerar världen allt mer i militär upprustning. Jag ska träffa ett par personer och fråga vad säkerhet betyder för dem och varför säkerhet är viktigt för fred. År 1994 lanserade FN begreppet mänsklig säkerhet för att visa att säkerhet inte bara handlar om militären eller att skydda en stats gränser, utan det handlar mycket om vad människor behöver för att kunna känna sig trygga och säkra i sin vardag. Mänsklig säkerhet beskrevs av FN som barnet som inte dog, smittan som aldrig spred sig, arbetstillfällena som inte gick förlorade, motsättningar som inte exploderade i våld och den oliktänkande som inte tystnades. Säkerhet kan ju förstås på en massa med olika sätt. Men vad betyder säkerhet för dig? Och vad behöver du i din vardag för att känna dig trygg och säker? Bra fråga. När det kommer till säkerhet så kan man se på många olika plan. Så det är bra att du pratar just om vad jag ser i min personliga vardag. Det börjar med en själv. Att man känner fred inom sig själv. Att man känner tillvaro. Att man känner lugn och ro. Sen också att man engagerar sig för någonting man tycker om. Att man har möjligheten till det. Att man har mat på bordet, att man har tak över huvudet. Och jag tror att det är väldigt viktigt för ens egna säkerhet. Och sin egna fred. Sen handlar det också om vem du är i samhället. För i vissa samhällen så är du inte säker på grund av kanske den gruppen du tillhör eller den personen du väljer att vara. Så det beror på vem det är. Men personligen för mig så är det att jag kan känna lugn och ro i min vardag. Och att jag har möjligheten att ha mat och ett tak över huvudet. Och en familj och vänner som bryr sig om mig. Även fred kan förstås på massor med olika sätt. Vad betyder fred för dig? Jo, men fred betyder det här med att man har möjligheten att leva det livet man vill leva. Utan att oroa sig över att man ska utsättas för våld. Att man har möjligheten att se det man vill göra, utbilda sig. Ännu en gång att kunna ha mat på bordet, att ha tak över huvudet, att vara sig själv. Sen såklart så är det ju också förhoppningsvis att landet man bor i inte är i en konflikt med andra länder. Men jag tror också att det finns många fler delar av säkerhet och fred än bara avsaknaden av en konflikt mellan två länder. Varför tycker du det är viktigt att vi faktiskt pratar om fred och säkerhet? Ja, men just i den tiden vi lever i just nu så fokuserar väldigt många på militära lösningar till olika konflikter som uppstår. Men det är viktigt att förstå att målet som vi eftersträvar, det är inte straff, det är inte revansch. Det är just fred och säkerhet, mänsklig säkerhet. Så det är otroligt viktigt att vi pratar om det för att komma på olika sätt att nå det målet. När man tänker på fred tänker man oftast på avsaknaden av väpnad våld och krig. Men fred är dock mycket mer än bara det. För att freden ska bli hållbar behöver vi investera i det som leder till fred och inte det som förbereder för krig, såsom militär upprustning. Det innebär till exempel att satsa på fredliga och inkluderande samhällen och att förebygga konflikter. I ett samhälle med hållbar fred accepteras varken förtryck, diskriminering, ojämlikhet och allt annat som kan leda till våld. Det mest effektiva sättet att undvika väpnade konflikter är att se till att de inte bryter ut alls. I ett samhälle med hållbar fred finns verktyg för att hantera konflikter med fredliga medel så att de aldrig blir våldsamma. Mm.
Fred och säkerhet kan förstås på olika sätt. Vad betyder det för dig? Ja, fred och säkerhet betyder delvis avsaknad av krig och konflikt. Men jag tänker också att det är avsaknad av olika former av diskriminering i landet också, som till exempel politisk förföljning eller matosäkerhet eller ekonomisk osäkerhet. Varför är säkerhet viktigt för fred och hur tänker du att säkerhet och fred hänger ihop? Ja, jag tänker att oftast när det utbryter krig eller konflikter så kan det grunda sig i att det finns någon form av osäkerhet. Det kan vara brist på mat eller ekonomisk osäkerhet eller politisk osäkerhet. Och på så sätt så hänger mänsklig säkerhet ihop med fred. Vad tycker du är viktigt att göra för att bygga fred och för att se till att man tillgodoser människors rättigheter och trygghet? Ja, det finns ju jättemycket saker man kan göra. Men personligen så tycker jag att det är jätteviktigt att engagera sig för fred. Diskutera och prata med alla runt omkring en, men också engagera sig i lokala föreningar. Jag till exempel gick med i Svenska Freds och gick på Fredsakademin som gav mig massor med verktyg att kunna diskutera och prata med folk om alternativa vägar till fred. Mänsklig säkerhet är faktiskt jätteviktig för fred. För att fred ska bli hållbar och varaktigt krävs det, förutom att hantera de grundläggande orsakerna till att konflikten blir väpnad, att vi investerar i mänsklig säkerhet. När vi känner oss trygga i vår vardag och när våra grundläggande behov blir tillgodosedda och när vi inte upplever oss förtryckta eller rädda, då är förutsättningen faktiskt jättebra för ett tryggt och fredligt samhälle. Att säkerställa att alla mänskliga rättigheter respekteras och att investera i mänsklig säkerhet är därför det mest effektiva sättet att uppnå och upprätthålla fred. Att investera i mänsklig säkerhet är också ett sätt att förebygga att väpnande konflikter bryter ut. Mm.